mycket berömd pianist som ni just nu lyssnar till. Ja, kanske inte så mycket som pianist, men som filmskådespelerska. Hon kallas för Pippi Långstrump och heter Inge Nilsson, 9 år, och hör hemma i det lilla östgötska samhället Kisa. Hur har de sista timmarna varit, Inger? Ja, bra. Sente, blommor har kommit. Var det mycket folk i huset? Ja, 20 stycken. Fotografer, journalister och så släkten. Du är en riktig kändis nu. Hur tar du det? Ja, som vanligt. Det är inget konstigt med idolskapet? Nej, det får inte vara. Liksom. Får det inte vara? Nej, jag tycker inte det. Det ska inte vara om man är, om en filmstjärna är väldigt, väldigt känd. Då ska den inte bara... Då ska den, tycker jag, den ska vara lika som en annan person. Mm. Vad tycker du om recensionerna idag då? Det har skrivits en del ute i tidningarna. Ja, det är mest bra. De säger att den var rolig och den var bra och det var mycket bus i den och sådär. Fanns det någon som tyckte att du var för busig kanske? Ja, det var visst en, tror jag, som tyckte att jag var väldigt busig. Att barnen kommer att ta efter väldigt, väldigt mycket. Vad tycker du själv om det? Ja, de kommer nog ta efter väldigt mycket, men det gör de nog inte så mycket bara för att Pippi bodde ju ensam och hon fick ju göra vad hon ville. Hon kunde, det var ju ingen som kunde säga till henne. Om hon så ville gå på taket så kunde hon ju bara göra det, utan att någon sa till henne det. Så du vill varna andra barn då för att inte göra som Pippi gjorde i filmen? Nej, deras mamma blir nog inte särskilt glad att tro. I filmen så lyfte du upp en stor bil igår och du handskades mycket hårdhänt med poliserna. Mm. Hur kommer det sig? Är du verkligen så stark? Jaha. Så här ser hon ut, flickan som kommer att vara vår kanske mesta kändis 1969. Då ska nämligen barnklassikern framför andra, Astrid Lindgrens Pippi Långstrump, visas i tv med Inger Nilsson Kisa som Pippi. Hon ska bolla med bovar, klå starke Adolf, leka med poliser och göra sånt som vi alla drömmer om att få göra ibland. Och när Pippi ljuger som värst så ska kloka Annika, Maria Persson från Tyresö, försöka få ner henne på jorden igen. Men det är som bekant inte så lätt att låta bli att ljuga när man har en mamma som är ängel och en pappa som är negerkung. De här flickorna har tagits ut bland över 8000 barn från hela landet. Vem som ska spela Annikas bror Tommy är ännu inte bestämt. Regissör är Olle Hellbom och det hela är en tysk-svensk samproduktion som ska göras i 13 avsnitt, alla i färg. Inspelningen görs i Sverige och det är Nordart som svarar för produktionen med Olle Nordemar som producent. Och i februari nästa år så ska inspelningarna börja. Ja, vem säger åt när du ska gå och lägga dig på kvällarna då? Jag själv, säger jag först. Pippi går och lägg dig, säger jag till. Sen säger jag till på skarpen. Pippi går och lägg dig. Och sen vankas det smörj. Ja. Yeah. Tror att jag ljuger, va? Säg ifrån i så fall. 15 gastar på döma kista. Jo-ho-ho, en flaska med rom. 15 mackor ut i min kista. Måste jag ha för min mage tom. 15 pirater och 15 gastar. Jo-ho-ho, från det villande hav. 15 pirater och 15 gastar. Jo-ho-ho. Här kommer Pippi Långstrump, tjola hopp, tjola ej, tjola hopp, dan, dan. Här kommer Pippi Långstrump, här kommer faktiskt jag. Har du sett min apa, min fina söta lilla apa? Har du sett han Nilsson, ja, för han heter faktiskt så. Har du sett min villa, min villa ville kulla villa? Vill och vill du veta varför villan heter så? Där bor ju Pippi Långstrump, ja, där bor faktiskt jag. Det är inte illa, jag har ju apa, häst och villa. Kassett full med pengar, det är det också bra att ha. Kom nu alla vänner, vända kotte som jag känner. Nu ska